Alltså, vad ska vi tro om den här George English och hans jakt på Olof Palmes mördare? Ska man ta honom på allvar? Han har ju trots allt lyckats med det som alla andra misslyckats med. Hittat mordvapnet. Nu vet vi inte om det faktiskt är mordvapnet. Det är väl ändå mycket som tyder på det. Det återstår att se, men om det verkligen är mordvapnet, då har han gjort ett fantastiskt jobb. Tack så mycket.